Tack så mycket för det. Tack så mycket för att jag får vara med här i eftermiddag och säga några ord. Det är en stor förmån att få vara med. Det är en stor förmån att få representera Vänskapsförbundet. Det har varit ett, som jag sa, ett fantastiskt år och jag är så glad och tacksam över att vara återvald som ordförande. Får jag säga några ord på engelska inledningsvis till våra gäster? Just a few words of appreciation for your presence, Amir. We are delighted to have you. It has been great to listen to you now, and I think what you are doing is putting things into a perspective that is really essential for us in our country, where we have this problem with biased media, biased politicians. We have had it for a long time. So putting things in a perspective, giving the overall Israeli view is for us really essential. So I do really appreciate that, and I do really thank you so much for coming to this remote part of the world and give us your message. Thank you so much. Vi vet alla att det är inte alltid helt lätt att stå för Israel och stå för det judiska folket i den svenska kontexten, som jag sa. Det tar emot, det är uppförsbacke emellanåt. Men som vänskapsförbund så kan vi vara trygga i att vi står för de grundläggande värderingarna om demokrati, om rättsstatens principer och om mänskliga rättigheter. Och vi vet också att när vi höjer vår röst så gör vi det utifrån en faktamässig grund. Vi gör det också utifrån ett historiskt perspektiv som vi vet finns på vår sida. Och det är en enorm styrka, inte minst i tider av fake news, i tider av alternativa sanningar och fientlighet mot Israel. Så står vi för det som är rätt, vi står upp för Israel. Jag vill börja det jag har tänkt säga här i eftermiddag med som är kopplat i hög utsträckning till det faktum att vi firar Israels självständighet eller 70 år som självständig nation. Och jag vill börja med ett citat som lyder så här. Palestinas judar dansade. De var på väg att utföra en av de mest märkvärdiga och inspirerande bedrifter under den mänskliga historien. Ett folk som drivits i exil från sitt hemland, som hade utstått ändlösa pogromer, deportationer, förföljelse, men som vägrat avsäga sig sin identitet. Ett folk som bara några år tidigare hade blivit offer för mänsklighetens värsta massmord, i vilken en tredjedel av världens judar dödades. Detta folk återvände hem som suveräna medborgare i sin egen självständiga stat. De här orden är formulerade av historikern och Knesset-ledamoten Michael Oren. I sin skildring så återger han stämningarna och känslorna i en folksamling utanför David Ben-Gurions bostad kvällen före självständighetsdagen i maj 1948. Samtidigt som människor då samlades i glädje förberedde sig Ben-Gurion för det historiska tal som skulle återupprätta Eretz Israel. Hans sinnestillstånd var mer sammansatt än demonstranternas. Han kände glädje blandad med djup oro. En oro som vi vet idag skulle visa sig befogad. Bara ett dygn efter självständighetsförklaringen så angreps Israel i en samlad attack från fem nationella arméer ifrån grannländerna. Genom att, som det uttrycktes, driva det judiska folket ut i havet
så skulle staten Israel kvävas i sin linda. Men de militära angreppen slogs tillbaka i början av 1949, så stod den nya nationen som segrare. Under de 70 år som har gått så har arabvärldens styrande vid flera tillfällen attackerat Israel utan att riskera sina egna staters överlevnad. För Israel är det, som Amir var inne på, fullständigt annorlunda. Under hela sin existens har Israel tvingats försvara sig mot en omgivning med det uttalade målet att utplåna landet. Vi såg det 1967, vi såg det 1973. Trots detta så har det judiska folket byggt sin nation och sin suveränitet. Trots detta, mina vänner, så talar vi om Mellanösterns enda demokrati. Och det är värt en applåd, tycker jag. I skärningspunkten mellan demokrati och diktatur så får vi aldrig tveka. Det är därför som stödet till Israel är så viktigt. Det är dystert att behöva konstatera, men istället för att vara en balanserad politisk röst så har Sverige en regering som väljer att svartmåla Israel. Vi har sett det i utrikesministerns uppträdande. Vi har sett det i regeringens agerande i UNESCO och i andra FN-sammanhang. Och detta har lett till fördjupade motsättningar och det har lett till isolering. Sverige är idag det enda av EU:s 28 medlemsländer som har en utrikesminister som inte är välkommen i Israel. Istället så är det så att relationerna har fördjupats till den palestinska ledningen som sedan länge sprider antisemitism och stödjer terrorism. Nyligen så godkände Mahmoud Abbas den palestinska budgeten för 2018. En budget av vilken 7% går till betalning av fängslade terrorister och deras familjer. 2017 så avsattes mer än motsvarande 2,5 miljarder kronor för just det ändamålet. Svenskt bistånd ska stödja det palestinska folket som på grund av en genomkorrumperad politisk ledning har levt under svåra omständigheter under lång tid. Detta ligger också i Israels intresse. Men svenska biståndspengar ska aldrig gå till terrorstöd och spridande av antisemitism. Nyligen så meddelade IDF, den israeliska försvarsmakten, att ytterligare en av Hamas tunnelbyggen in i Israel hade upptäckts. De här tunnlarna visar tydligt att Hamas mål är att skada och genomföra attacker mot den israeliska civilbefolkningen. Självklart så är det i det perspektivet som vi måste se de sammanstötningar som har ägt rum den sex veckor långa massprotesten i Gaza. Redan den 30 mars, när de första av de här protesterna spårade ur, så angavs tonen för protesterna inför den församlade samlingen av Gazabor. Så tog Hamasledaren Sinwar till orda och sa så här: detta kommer att fortsätta tills gränsen är utraderad. Om du är hungrig, ät israelernas levrar. Att uttalanden av den här karaktären är förenliga med det som kallas för fredliga manifestationer är milt uttryckt svårbegripligt.
Lika svårbegripligt är det att etablerade medier i Sverige, som Dagens Nyheter, som Sveriges Radio, väljer att beskriva den värsta protestdagen hittills som en familjedag vid gränsen. Eventuella frågetecken kring de här egentliga avsikterna med protesterna borde om inte annat ha framgått väldigt tydligt när man hörde Hamas-ledarens nästa uttalande. Vi ska rasera gränsen och slita hjärtat ur deras kroppar. I förhör med palestinier som har gripits efter upploppen i Gaza har framkommit att Hamas-ledningen har beordrat sina attentatsmän att hålla sig på avstånd från de pågående demonstrationerna på grund av risken att bli skadad. Enligt uppgift är det istället så att det är palestinska ungdomar som har betalts för uppdraget som har försökt forcera gränsen och på det sättet öppna upp för mer tränade och beväpnade terrorister att ta sig över på den israeliska sidan. En del invänder eller har invänt att de här uppgifterna kommer från Israel. Ändå, mina vänner, så är det ett faktum att Hamas både har välkomnat och orkestrerat de pågående protesterna och att målet för organisationen är att undergräva och på sikt utplåna Israel. Det är mot den bakgrunden som uppgifterna om tillvägagångssätt, uppgifterna om syften måste ses. Det är mot den bakgrunden som ansvaret för förlorade människoliv ska fördelas. Varje förlust av människoliv är en tragedi. Varje palestinsk familj som i dessa dagar sörjer en älskad familjemedlem ska mötas av respekt och medmänsklighet. Samtidigt är det uppenbart att ledningen för Hamas har ett helt annat synsätt. Av proklamationer om hur organisationen älskar döden mer än livet följer att omkomna medmänniskor förvandlas till användbara brickor i ett cyniskt spel. Detta till trots så förringas idag Hamas-ledningens ansvar. Hamas-ledningens ansvar för det oerhörda, den tragik som vi har sett utspelas. Så nämns till exempel inte överhuvudtaget Hamas i den svenska utrikesministerns officiella kommentar till händelserna i Gaza. Detta, mina vänner, är häpnadsväckande. Det är bedrövligt och det illustrerar på ett närmast övertydligt sätt Margot Wallströms oförmåga att göra balanserade bedömningar när det gäller den israelisk-palestinska konflikten. Sverige har en regering som efterlyser en oberoende och transparent utredning av det som skett i Gaza. Men mina vänner, ska en sån utredning överhuvudtaget vara meningsfull så är det nödvändigt att utgå från de grundläggande problemen, nämligen uppviglingen, stödet till terrorismen, den djupa antisemitismen och hatet mot Israel. Efter rätt många besök vid det här laget i Israel för min del så är det ett intryck som är väldigt tydligt. Nämligen hur illa den gängse bilden av Israel stämmer överens med verkligheten. Nästan aldrig möter vi i medier och politiska diskussioner det egentliga Israel. Landet med det framgångsrika företagandet, entreprenörskapet, med forskning, utbildning i världsklass och med inkännande och engagerande samhällsmedborgare. Låt mig till slut nämna några av de här medborgarna.
Människorna som dagligen är med och formar det som är Israel. Och som jag hade själv förmånen att få träffa för drygt ett år sedan. En av dem heter Salman Zarqa. Han är läkare vid Sivsjukhuset i Safed, nära gränsen till Libanon och Syrien. Salman är ansvarig för ett projekt för att omhänderta offer för kriget i Syrien. Ofta handlar det om personer som har befunnit sig i gränsområdet och som den israeliska armén har kunnat undsätta vid patrullering. När jag mötte Salman så berättade han att det rör sig om allvarligt skadade, vissa fall soldater, i andra fall civila. Han och hans team har räddat hundratals krigsskadade och gör dagligen och stundligen enastående insatser. Så här sa han när vi träffades i Safed. De flesta som kommer hit har tidigt lärt känna Israel som sin värsta fiende. Men som läkare, som medmänniska, är det min uppgift att rädda liv, oavsett åsikter, oavsett nationalitet. Ett annat sammanhang träffade jag Moshe Jarkoni, som sedan 2015 är borgmästare i Eshkol i södra Israel. Moshe är uppvuxen på kibbutzen i Rim, som ligger bara några få kilometer från gränsen till Gaza. I kriget mellan Hamas och Israel 2014 så tjänstgjorde han i den israeliska armén. Och en palestinsk raketattack förändrade hela hans liv. Två av hans närmaste vänner dödades. Själv skadades han svårt av granatspritter. Och idag är båda hans ben amputerade. Så här uttryckte han sig när vi möttes. Attacken skedde på krigets sista dag. Men jag fattade ett beslut. Att överleva, att arbeta för fred. Från sjukhusbädden offentliggjorde jag min kandidatur till borgmästarposten. Ett tredje möte med Yehuda Cohen, chef för företaget Lipsky i Ariel. Sen flera år tillbaka är Lipsky en av de ledande tillverkarna av plastprodukter i regionen. Företaget går med vinst. Försäljningen ökar. 20% av det som produceras exporteras till Europa. Hälften av företagets anställda är israeler. Hälften är palestinier. Yehuda berättade om sitt företag när vi sågs. Om att personalomsättningen är ovanligt låg. Och att löner, anställningsvillkor är de samma för palestinier och israeler. Han sa, det här företaget är ett fredsprojekt. Kära vänner, lika lite som Sverige eller något annat land så är Israel perfekt, fulländat i alla avseenden. Men Israel är ett annat land än det som skildras i medier och politiska sammanhang. Israel är idag ett land av humanism, tolerans och samexistens. Israel är ett land av mångfald, pluralism och framåtanda. Och när vi den här våren högtidlighåller 70-årsdagen av Israels grundande så är det självklart med respekt för en enastående utveckling. Det är med beundran för det judiska folkets historiska insatser. Men det är också med en smärtsam insikt om den ständigt pågående existentiella kampen i en hatisk omgivning. För Israel som nation är stödet från andra demokratier en livsnödvändighet. Till detta har även vi i Sverige en skyldighet att förhålla oss. Därför är det hög tid
att sätta stopp för den fientlighet som finns i vårt land. Det är dags att åter bygga upp relationerna till Mellanösterns enda demokrati. Jag vill säga avslutningsvis att låt oss tillsammans som vänskapsförbund arbeta för att 70 år av enastående framgång följs av omvärldens erkännande. Låt oss arbeta för att 70 år av kamp för överlevnad följs av en framtid i säkerhet, med fred och med försoning mellan olika länder och folk. Och med detta sätter jag punkt och tackar för att ni har lyssnat. Jag tror att du är en sång- och dansman innerst inne. Ja, absolut. Så en liten miniatyr. Nej, men det är hur fin som helst, skrivbordet. Ja visst, passar perfekt. Tack. Ett annat lysande tal, men Lars har också sagt att han kan gärna besvara några frågor. Så vi ska se om det är någon som vill ställa en fråga till oss. Vi ser det, vinka med handen. Jaha, ja, där har vi en hand. Hej Kristin. Du vet hur vi får stopp på Sveriges betalning till den palestinska myndigheten utan att vi kollar vad pengarna går. Du talar ju om det idag, vi vet vad de går. När jag stod senast på röstningen så var det inte så många partier som röstade emot eller röstade för att man skulle syna hästen i munnen. Vad gör vi åt detta? Det är en jätteviktig fråga och jag ser det som rent politiskt en trovärdighetsfråga för... Hur får vi stopp på svenska inbetalningar till palestinska områden, till palestinska myndigheten? Det var frågan, eller hur? Ja, eftersom alla partier har varit ganska tveksamma till att göra någonting. Ja. Syna hästen i munnen. Det är precis det som behövs. Jag tror att vi måste vara mycket tydligare i det politiska kravställandet när det gäller palestinska biståndet. Palestinska biståndet innehåller så många olika delar. Det är pengar som går direkt till palestinska myndigheten. Det är pengar som slussas via Sida till civilsamhället, NGOs av olika slag. Det är pengar som går till EU-kommissionen. Och som sen går via EUs olika biståndsprogram. Så svenska pengar finns i olika delar av ett ganska stort biståndspolitiskt spektrum. Så att få en överblick över det här är väl det första vi behöver göra. Vi behöver tillsätta någon form av kartläggning. Hur ser det svenska biståndet ut? Och regeringen säger ju att svenska pengar går inte till stöd till terrorister till exempel. Och då ser man ju, alltså då kanske man ser i formell mening att man inte betalar ut den typen av kontantstöd till den palestinska budgeten. Men däremot så håller ju de svenska pengarna den palestinska ledningen under armarna. Och mycket av pengarna via Sida går ju direkt till organisationer som har ledare och som har program som är direkt antisemitiska. Och som uppviglar hela tiden till våld mot Israel. Och som också indirekt eller direkt stöds av väpnade grupper. Som Islamiska Jihad till exempel. Så att det är ingen lätt materia. Så att jag tror att det behövs en rejäl kartläggning av hur biståndet ser ut. Och sen... i väntan på resultatet av den kartläggningen frysa det biståndet som vi kan liksom på kort varsel sätta stopp för, där vi inte är bundna av långa avtal. Det finns andra länder som har gjort så här. Och det är inte omöjligt för Sverige att göra det heller. En del säger att vi kan inte koppla krav på den palestinska myndigheten med till biståndet. Det kan vi visst det. Och det har vi har kopplat bistånd, villkorat bistånd till tidigare. Till exempel när det gäller Uganda och den ugandiska regeringen som spred en fruktansvärd kampanj när det gäller HBTQ-personer. Så att det går och det ska göras första dagen efter den 9 september.
Vi har ju stöd som vi vet går direkt till att uppmuntra till antisemitism och anti-Israel, så att det via UNRWA-skolorna. Ja. Det borde vara väldigt tydligt att man kunde frysa det åtminstone. Det har ju USA gjort. Ja. Men vår svenska regering har ju reagerat på det genom att fylla ut det gap som uppstår när USA fryser. Och det säger också en del om hur man ser på den här typen av klara fakta. Nämligen att ta undervisningsmaterialet som sprids via UNRWA. Ta de företrädare som anställs, som har direkt antisemitiska kopplingar, bakgrund. Alltså på något sätt så går det inte in i det beslutsfattande som finns idag inom utrikesdepartementet. Man struntar det. Istället så fyller man ut det som USA då drar tillbaka. Och det är fullständigt galet. Okej, vi måste ändra på det i valet. Ja, då hade vi... var det du? Okej, jag har en där bort också. Okej. Bara ett tack Lars för din röst. Både den skrivna och den talade. Och jag undrar, vad kan vi göra, vi som står så att säga vid sidan om estraderna, för att ändra på massmedias sätt att bevaka eller informera om vad som händer. Gång efter annan är det som ett väldigt enkelt exempel. Nu har Israel brutit vapenvilan på nytt igen i Gaza, och så kommer det slutet av rapporten. Därför att man från Hamas har skjutit ett antal raketer in på israeliskt område. Vad kan vi göra, vi vanliga? Det är till och med värre än så. Jag hörde själv en formulering i samband med kriget mellan Hamas och Israel 2014 var det va? När en nyhetsuppläsare använde den här formuleringen. Israel bröt idag vapenvilan i Gaza efter att Hamas hade öppnat eld. Det säger en del om hur djupt det sitter i det journalistiska tänkandet, i medvetandet. Så att vi måste höja vår röst, och jag vet att många gör det. Och jag vet från de åren jag jobbade på TV att man bryr sig om den typen av reaktioner. När det ringer många, skriver många hör av sig, då kan man inte bara se bort från det. Så ett enkelt mejl, ett telefonsamtal, ska man inte underskatta. Det är väldigt viktigt. Så hör av er. Det värsta som kan hända är att vi blir så tillvända att vi inte bryr oss längre. Då är det riktigt allvarligt. Så att reagera och höra av er till de stora medierna. Och sen kan man göra en sak till. Och det är att stödja Vänskapsförbundet. Vi har all möjlighet att som förbund driva de här frågorna. Och också uppvakta redaktioner och driva på i de här frågorna när det gäller den partiska bevakningen. Så att det är också en viktig sak att göra. Nyligen så hörde jag från SVT att han skildrade då att Israel hade slagit ut någon terrortunnel, men man använde ordet bombade Gazas infrastruktur. Ja, just det. Ja, nej, men man blir inte förvånad längre nästan, för att det är så mycket som är fullständigt uppåt väggarna. Och som sagt, det sitter så djupt också, därför att den här ensidiga bevakningen har ju liksom pågått under så lång tid. Det går ju generationer, åtminstone decennier tillbaka i tiden. Och många av dem, eller ett antal av dem, enskilda korrespondenter som rapporterar från området har ju haft det här uppdraget i väldigt, väldigt många år. Man har inte roterat heller på de här positionerna, varken i radio eller i de stora tidningarna, TT, samma sak. Det är också någonting att fundera över. Varför roterar man inte? Varför kommer det inte i nya ögon och öron och skildrar det som har så stor betydelse för oss i Sverige? Och även där så har jag mina misstankar om att det faktiskt är så att man vill bibehålla den bild som man ger idag. Bra, nu har vi en ny fråga här nere. Det var samma fråga. Okej. Okay. Då ska vi inte upprepa den igen. Ja. Är det någon mer? Ja, där har vi en hand. Jag antar att det är flera av oss som har läst Per Widéns utmärkta rapporter från Jerusalem. Och här, Paul. Jag tror det var... Va? Paul Widén. Paul, ja. Paul Widén. Han läste
inte rolig alls, men ganska pedagogisk, när han jämförde Socialdemokraternas kritik mot Jimmie Åkesson och vad de påstås säga och stå för och ibland får angrepp på sig för grejer som ju inte kanske är så stora saker egentligen. Och då jämfört med det här som Abbas sa om judar och judendom och vem som är skyldig till förintelsen. Mm. Det blev en ganska intressant parallell mellan liksom hur man reagerar. När Abbas säger vad som helst reagerar man nästan inte överhuvudtaget. Men skulle Jimmie Åkesson bara komma in i närheten när han blir järnslagen. Har du någon kläm på, de påstår ju att Fatah är systerpartiet till Socialdemokraterna. Innebär det då att de deltar aktivt i partisamarbete med de här, visserligen krympande, men dock socialdemokratiska partierna som ju haft, i alla fall förut hade en väldigt stor och aktiv internationell, men mycket pengar och mycket resurser? Det har varit så traditionellt att Fatah har varit medlem i Socialistinternationalen. Jag tror att partiet fortfarande är det. Och kopplingen mellan Fatah och svenska socialdemokraterna har ju varit sedan Olof Palmes dagar väldigt, väldigt nära. Och så sent som 2014 tror jag det var på den socialdemokratiska, 2013 på den socialdemokratiska partikongressen i Göteborg, så kallade ju Stefan Löfven den Fatah-representant som fanns på plats då i samband med den socialdemokratiska kongressen för vårt kära systerparti. Så att det är ingen tvekan om att kopplingarna har varit starka, är starka fortfarande. Och vi vet också till exempel alltså i samband med att Mahmoud Abbas höll det här talet fullt av antisemitism när han slog fast att det var judarnas beteende och sociala uppträdande som hade lett fram till förintelsen. I samband med det mötet så fanns också Annika Söder på plats. Annika Söder är kabinettssekreterare i utrikesdepartementet och en av Margot Wallströms viktigaste medarbetare. Så kopplingarna på olika nivåer mellan socialdemokratin, Socialistinternationalen och Fatah är starka. De finns där. Ja, då ska vi se. Är det någon mer? Vi har faktiskt en talare till sen här som inte står i programmet. Då sätter vi punkt här. Då tackar vi dig. Tack så jättemycket allihop. Du presenterar dig själv, va? Ja. Hej allihopa, Karin Schöder från Umeå. Ska du tala länge nu eller? Nej. Varför jag står här idag? Ja, det är nämligen så här att ni som inte vet så har jag varit ordförande för... Viktig person är jag. Jag har varit ordförande för judiska föreningen i Umeå. 2010 så startade vi på riktigt föreningen. Därav vi skaffade en lokal och vi tog beslut att vara en kunskapsbank eller en källa till att få kunskaper om judarna i Sverige, fast mest i Norrbotten och Västerbotten. Det var nämligen så att många judar döljer sin identitet idag i Sverige. Jag är född i Israel, uppväxt i Israel, har gjort militärtjänsten i Israel. Jag är vad man kallar kärleksemigrant, gift med min viking. Och vi har två barn, vi bor i Umeå. Det som hände var så att landstinget och Umeå kommun har tagit beslut att träffa judarna och fråga dem vad de kan hjälpa till med och vilka problem som finns. Jag har uppmanat judarna att berätta situationen. Många är barn till överlevande. Det är sällan folk som bor i norra Sverige som kommer som jag från Israel. Det har kommit historier som barn får ta av byxorna och visa att de är judar på skolgården. Det har kommit historier på äldrevården där en kvinna som har en slöja sagt till en annan äldre kvinna som är överlevande: det är synd att du är judinna, annars hade jag tyckt om dig. Det har kommit beteende som typ att barn blir jagat efter skolan och kallas för, ursäkta mig men jag vill inte ens nämna ord, flicka som gick i årskurs 2 och flicka som gick i årskurs 4. Där hon kallas för judisk H-O-R-A. Det finns
barn som blir samlade i en ring och några äldre barn dansar kring dem och skriker judar ska dö, Hitler har inte gjort färdigt. När jag blev offentlig person i Umeå så blev jag det första mötande jag hade, det var en flaska på huvudet, bespottningar, ord som det går inte att beskriva. Jag är inte här för att tycka att det är synd om mig. Jag är här för att tala om att jag kommer aldrig gå ge upp. Jag är inte född för er. Jag är född för att stå stolt och tala om att jag är judinna. Och mina rötter börjar i Israel och vem vet var de ska sluta. Jag vandrar. Jag är jättestolt att vara medlem i Sverige Israels samfundet. Just av den anledning att det var de som tog hand om mig när jag kom till Sverige 84 och visade mig att det finns en vacker sida av Sverige. Någonting vi kan göra tillsammans. Jag vet att det inte är lätt. Jag sitter som politiker idag hos Liberalerna i Umeå. Jag sitter i femte plats på listan idag. Jag hoppas att jag går vidare. Därför ingen islamistisk fundamentalister ska sitta på fullmäktige och övertala människor att skicka pengar och göra Gaza till systerstad till Umeå. No way! Tro mig att jag har spridit ert arbete i Israel också. Jag har varit i Knesset, jag har besökt Amir. Jag har försökt med alla medel att berätta om de fina sakerna som gör i Sverige. Jag är ingen stor människa, jag är inte famous, jag är bara jag. Men jag kommer aldrig gå ihop och det är tack vare er. Så tusen tack att jag får vara med och tack för er alla andra för det fina och fantastiska jobb ni gör. För judarna, för Israel och för er själva. Ja. Det var väl ingen dålig avslutning på vår eftermiddag här. Tack ska du ha för din. Med detta så tror jag att vi tackar er allesammans och vi har sedan en fest som väntar för er som är anmälda till den. Börjar klockan 19. Och då får vi ta och fixa i ordning oss för den festen. Och alla ni andra som kom till det här mötet vill jag speciellt tacka att ni kom och lyssnade. Och välkomna till Vänskapsförbundet i framtiden. Ta våra broschyrer och anmäl er så att ni är med i fortsättningen. Ni behövs alla i det här arbetet. Så många som möjligt. Och vi ska växa. Det vet vi och vi kommer att göra det. Tack ska ni ha för ikväll. Jag kan inte sitta still i många minuter. Vad sa du? Jag kan inte sitta still i många minuter. Nej.